hade jag som Mackan, välkommen till en ny video här på kanalen Sajpik. Idag ska vi köra lite mer jailbreak här. För det har ju kommit många nya uppdateringar, alltså det har kommit många nya bilar. Vi har med oss Benjamin och C4 här, eller Benji Boy, som har köpt den här Roadstern, vilket är den snabbaste bilen i spelet. Och idag ska vi råna lite och köra den med han. Så jag sätter mig här i passagerarsätet. Som ni vet så, som några av er vet i alla fall, så har jag köpt Mobile Garage nu. Men jag har inte den här bilen och det är det jag sparar till här. Jag har 361 000, jag behöver... Okej. Ja, och så, jag kan ju inte customisa bilen. Benji Boy är ju här i också. Vänta, jag kan göra så här. Och så kommer vi lite närmare och så flyttar vi den. Vi gör sådär. Så hit. Nu borde ni höra honom ganska bra. Vänta. Så. Men vi hoppas i alla fall att ni hör mig bra. Ja, jag tror ni hör honom i alla fall. Jag måste fråga oss nu. Behöver du inte ens boost? Nej men. Den är väldigt lugn. Åh! Du kom upp! Benjamin, hämta jetpack. Så du... Är det? Jag kan knappt se. What? Nu kör jag bara i mörker. Du kör på rälsen, det vet du. Jaha. Jag ser de starka ljusen, liksom färgerna. Aha. Det är som den här. Ja. Nej, det är rätt mörkt för mig med. Men... Ja, men du är kolsvart. Alltså, jag ser ju texturerna och grejer. Men det gör väl kanske inte du, jag vet inte. Man måste vara försiktig med den här bilen här uppe. Ja. Nej, vänta, vi hoppar inte ut nu. Ingen av oss har jetpack, men titta här. Ja, kolla här. Gas, så borde man... Ja, nu har jag jetpack. Ser ni? Ja. Goddammit. Vänta, jag flyttar den så att den är... Oj. Så vi gör så där. Nu tror jag ni hör min ganska bra. Jag bytte lite plats. Ja. Jag kan visa alla bilar. Vänta, jag ska visa dem för tittarna bara. Så vi har... Oj, nu är den polisen i närheten. Vi har den här Challenger som är den senaste. Så där står det Musk på den. Okej. Okej, ja. Så här har vi den här Muscle. Om jag trycker C, då blir det så här. Det kanske ni visste, som jag kanske visat. Ja, det här är jag. Så vi får köra runt lite med den här. Vi kollar museet öppet. Och vänta, juvelshoppen öppnar, så vi tar den. Som ni ser så har jag fått key, jag glömde att berätta det. Men jag har key, det kanske ni redan har märkt. Så står det Mr. Mass, ja. Ja, du ska till en kriminell bas, det spelar ingen roll vilken, bara att en. Den här Surus, den har ni sett också. Och det är den här, som är lite lik Lamborghini. Ja, alltså inte för att det här stället är svårt. Men, är det någon med, det är någon med ett UFO här i närheten. Alltså precis här utanför. Så jag har 2000. Här kan man bara jetpacka över, det är väldigt nice. Så här kan man också bara jetpacka över. Jag tror inte ska. Det här är inte så bra ställe att jetpacka, det må jag säga. Men det är bra ändå. Jag går ut och så
varför? Ja, jag visste det. Polisen är här och väntar på mig. Benjamin, flyg, flyg, flyg! Fort! Jag spånar min bil här. Vi kör service. Nej. Okej! Ja. Alltså de här lopiserna vill oss inte väl. En sak som är säker. Ja, det är duktiga lopiser också. Det skrämmer mig lite. Och det är därför vi... Oj, shit vad det lät. Det är därför vi borde skaffa ett flygande fordon. Och det är därför jag ska skaffa ett flygande fordon. Så småningom. Men jag tror för stunden så tar vi... Just det, sen jag spelade sist så har det kommit en ny modell 3. Och jag måste vänta ett tag. Det är en ny modell 3 som är lite coolare bara. Alltså varför låter det sådär? Sluta! Så jag bara... Vänta på att den kan spåna. Lopiser, I going away. Nej, jag kan inte engelska, men... Egin. Åh! Ja, för Benjamin har bara level 1 motor. Och ändå så är hans roaster ouppgraderat snabbare än den här bilen. Så roadsten, alltså den är jädrigt snabb. Och den här är ändå uppgraderad till max. Och den här då, bilen jag har, den kan backa lika snabbt från tåget åker. Ja, alltså det är helt sjukt. Jag tror Lamborghini också kan det, by the way. Men jag är vid militärhelikoptern. Ja, men jag var tvungen för lopiserna jagade mig och det gick inte så bra. Men jag kommer att hämta dig. Hämta mig, du ska åka mig. Nej, jag tänker... Nej, det är inte säkert. Det är inte säkert att åka ett markfordon. Är det sant? Matteo, vet du nu igen hur man fick... Vet du det? Glöva? Nej, men det är något som man måste tjäna alltså från en sån där låda. Okej, välkommen tillbaka. Jag behöver klippa där. Jag vill undra här vilken slags låda man kan få neon i. Och jag har faktiskt ingen aning. Jag är vid banken. Jag ser dig. Vart är du? Regnbåge. Ja, vart är du? Men ser mig. Nej. Jag åker runt här. Jaha, där. Visst du att det finns... Alltså den här helikoptern har plats för... En, två, tre... Oh, gatarang! Benjamin, flyg! Okej, Benjamin, landa här! Han tar mig! Vänta, nu ska jag bara ha lite kul här. Jag köper den där. Bra, vet du vad? This is unacceptable. Och jag vet att du inte kan åka lika högt som jag kan. Och det gillar jag. Då ska vi göra så här. Och så trycker vi på... Nej, jag missade! Precis! Jag fick nästan en annan på dig. Ja! Men du, den där killen, han följer efter oss hela tiden. Matteo, jag jobbar. Nej! Benjamin! Okej. Okay. Han är där! Jag finns som... Oj, shit. Jag finns som räddningshelikopter här. Du kan väl inte gå så nära honom? Är du inte klok med mig, va? Ja, bra! Men han droppar key! Ta det! Ja. Du fick det, bra. Okej. Okay. Men jag var ju här. Vart... Jaha, okej. Okay. Det kan jag faktiskt göra. Matteo, var på ön där, okej? Okej.
Ja. Jag ska åka upp på den där rampen. Mm. Jag måste komma med full fart nu. Ja, det gick ju bra. Åkte inte. Så. Oj. Nu kommer flygplanen. Flygplanet kommer. Det, alltså, vad kan gå fel när man rånar flygplan? Jo, alltså att de är där och så, men ändå. Nej, säg inte att om det där är en Lopez eller Copeter. Ja, bra. Det var det. Där är båten. Jag tänker inte råna dem. Hoppa av så inte du dör. Men där borta är planet. Jag tar bara en låda. Eller jag tar två. Jag tar faktiskt två ändå. Ja, men det jag tror. Oh. Jag inte. Ja, men jag kan försöka. Jag försöker. Och om min helikopter blir nedskjuten då bara. Ja, jag ser vart planet är. Men det är ju faktiskt en liten stund tills, alltså. Jag försöker. Ja, men då hoppar jag bara upp på. Okej, jag har en låda. Ja, jag vet. Nej, jag tänker inte riskera det. Jag har fått pengar ändå. Så. Jag släpper den lådan. Här. Det vet jag. Nej, jag kommer faktiskt in först. Nej, det gjorde jag inte. Men here I am. Nej, det höll jag inte. Jag landade bara där. Får inte bli. Den. Åh gud, vad rädd jag blev där. Jaha. 3, 2, 1, kör. Vad håller vi in här då? Åh gud, vad rädd jag blev där alltså. Du har låda, eller hur? Ja, hoppa ur. Jaha, du ville ha. Ah. Just det, den borta. Ja, men om du hoppar in så. Oj, vad gör jag? Nej, men jag kan inte. Jag måste ju vänta en minut till. Nej. Jaha, nej, men på vissa bilar är det så. Ja. Den här kostar bara 109 000. Du kan väl köpa den, eller? Ja, men. Men alltså jag tror. Alltså det går inte bra idag. När jag vill trycka på B, då råkar jag alltid gå ner halv trendsmeter. I don't like. Fyra tusen. Tesla. Ja, det är en Tesla. Nej, det där är modell 3. Den borde vara här. Såg du det där? Ja. Det där är någon med en Bugatti Chiron. Alltså den här bilen är så snabb.
Ben, men du kan inte trycka på C, eller? Men jag vet inte. Men vi, jag tror det är bra om vi håller oss alltså till en helikopter. Fast vi kollar om museet. Jag kollar det och så kommer du upp till mig då. Ja. Då kan jag bara hämta dig. Det är öppet. Se, ja, det är öppet. Vänta på mig. Ja, men flyg bara upp med din jetpack så. Vart är du på väg? Jag vet inte. Jaha, där borta. Vi skulle till museet. Någon annan kom till museet för. Ja, bra. Oh, nej, men fy fan. Bra. Och så springer vi upp. Nej, det fick jag inte. Eller jag kanske fick, men jag gjorde det. Wow! Tack! Ja, kanske det är bara öppna, men... Jag spånar en bil här och sen väntar jag på dig. Så. Eller jag ska se om jag kan... Nej, här. Kunde inte ta det. Det som är så bra med den här, det, alltså, det är att den har fyra platser. Så det är som en... Den är typ lika snabb eller snabbare än Lamborghini, jag vet inte. Och den är som har fyra platser. Men vart är du? Och vänta, jag ska se om jag kan ta helikoptern. Jag är ute. Nej, jag kunde inte ta den. Jag är ute. Är ja. Alltså, det går inget bra för mig. Så. Så visst är jag en gul på att köra. Jag vet. Ja, vänta. Vad händer? När jag nuddar min bil så flyger jag iväg. Vänta, vi kör ett race. Det är ska. Ja. Jag undrar, alltså den här är ju som en Lamborghini. Lamborghini är lite snabbare. Och nu har inte du någon uppgraderad motor alls. Ja, så 1, 2, 3. Vi kör den här vägen bort till, alltså in i stan. Vi måste följa vägen. Åh, jag vann! Va? Ja, men om du inte håller i kanten så. Är det? Wow. Oh shit.
det gjorde jag. Så det var faktiskt coolt. Vänta, oj. Jaha, där var du. Ja, jag vet vad jag ska göra och det är att avsluta den här videon. Så tack så mycket för att ni har kollat, hoppas det var kul. Om ni gjorde det så glöm bort att ge en like på den här videon och prenumerera så inte missa när jag lägger upp fler videos, för det vill man inte göra. Sen också stå på notisklockan också så de har notifikationer till när jag lägger upp nya videos. För det är bra. Så det är en video som du inte vill missa då kanske. Och så har jag en sak till att säga och du där har också en sak till att säga. Så nästa gång, det är jag som Mackan och du är...